Annars kommer jag skjuta med slangbällan på skinny. Alltså jag kommer se en massa jävla subats när vi ser zombies. Jag kommer nog se en jävla massa katter. Jag kommer att se katter, jag kommer att se Donkey Kong. Alltså det här kommer att vara. Det här kommer att bli psykotiskt. Aha, Witch funkar inte på mig. Jag blev utkastad. Nej. Jo. Witch funkar inte. Witch Peach eller? Ja. Jag blev utkastad helt. Då skiter jag i den där. Det står att alla läser in på mig för just nu. Samma här. Men då verkar ju våra funka. Nu gick jag, men nu har jag tog bara bort witchen är ingenting just nu. Jag hittar ingen bra witch. Men vad fan, kom igen nu. Min fastna på läseri. Ah, det är Simpsons. Tillägg. Witch Peach, hejdå, klart. Alltså, gud! Förstår du nu vad vi har sett? Det är Subats här! Det är många! Det är katter! Det är katter! Det är många på mig! Det är massa kissar! Massa kissar, katter! De här går ju inte att träffa! Äntligen. Jag ska slakta Subat. Ja, jag ska slakta Among Us. Samma här. Men vad fan? Alltså, det är sjukt. Och det roliga, de som är specialare för mig, det är Subats med en hjälm på. Alltså, jag har bara en massa små katter som springer omkring och de är ett helvete att träffa. Så jag lite med kills. Så vet ni varför. Hej, Toad har mig. Hjälp. Alltså, det är sjukt. Va? Men pipa inte små kissekatten. Och när de dör. Jag måste bara få förklara här. När de dör. Så åker huvudet ner i marken och kropparna står spikrakt upp. Det här är sjukt. Alltså, det är sjukt. Jag... Katter! Det funkar, men det är lite svårt för Filip, säger Morgan. Ja, men vad fan? De är skitsmå! Jag skulle vilja se på Nubis-skärm. Jag också. Vänta! Jag kommer att ladda det upp specialare här. Jag kommer att ladda upp det här klippet på YouTube. Yoshi, jag hör Yoshi. Här kommer Yoshi. Nej, Yoshi har mig. Jan. Yeah. Vad fan? Yoshi. Alltså, det här går inte att spela, det är helt jävla. Vampop for me. Oh my god. Jag ser en massa katter som springer. Katterna har party! Nej, nu kommer Sandy! Sandy! Oh shit! Nej! Din jävla häxjävel! Jävla häxan! Förbannade katter! Nå, vad ni är söta, men fuck off! Jag är omringad av katter, hjälp mig! Det är jag! Hejdå. Anna bottar. Fan, jävla Subat! Sluta! Kan man ju träffa. Men hjälp mig! Jag kommer ingenstans, katten håller fast mig! Can you make it? Kom nu lilla gumman så ska du få komma upp igen. Vänta, din bror dog. Han var ändå en plåga. Han är död. Ni dödade eran son. Ni lät han dö. Är det bara för att jag rektor skinner för många gånger? Jävlar, alltså, om ni är inne på min... Ja, jag ser, amen gud! Det är mina som är... Ja, det kommer att mangas på, till mig. Jag ska skjuta. I'm gonna miss your goofy ass.
that, Hunter. I'm Bob. Jocke! Ni dödar svampbob. Jag ska fan ta bort dem här mannen. Bort! Bort! Försvinn med er! Där var min mål! Min mål var så liten! En förbannade katten! Sån. Åh! Jävlar i havet! Hjälp mig seriöst! Vad gör du? Jag sitter fast mellan 15 katter! Varsågod. Ah. Alltså det ser så sjukt ut med Nobis. Vad gör du? Jag måste hela mig själv! Det ser ut som du står och pissar. Okej, det kommer jag vet inte ens om det finns. Jag vet inte ens om det finns hönor faktiskt. Alltså, vi skulle kunna ta bort oss och vara Simpsons och sen bara sätta in på zombiesarna istället. Nu kommer en subat här. Jag tror inte det. Alltså jag blir irriterad. Jag kommer att ta bort kattmoddet efter det här. Alltså, jag kommer ta bort det här mangaste efter det här. Det går inte att pricka dem! De här mangas, de psykar mig för fan. Alltså jag tycker att de här var jag skit. Åh, det är Donkey Kong! Donkey Kong! Åh, man såg att han hade något mellan benen. Nu kommer Shrek! Nej. Tack. Nu kommer Shrek! Nej, Donkey Kong på mig också, vad fan! Aj! Jag är inte... Shrek är död! Shrek är död. Donkey Kong hade någonting mellan benen, man såg något som svajade när han landade. Katten! Jävla subats! Låt mig vara! Ah! Jag kommer ta bort Among Us! Det här var ju... Ska vi ta bort Simpsons-modden sen? Eller vad säger ni? Nej! Jag njuter faktiskt av att Homer! Nej, hjälp! Toad har mig! Hjälp! Reloading. Jag kan inte göra så mycket mot de här små kissemissarna! Ladda ner katter! Så ska ni få se vad jag får strida mot! Jag förstår, jag kan se det framför mig. De har gjort dem verklighetsstora! Rom, du måste köra med Subatsen. Efter det här... Backup! Jag måste fan byta, känner jag. Samma här, jag håller på med psykoset. Jag tror jag går ur det här snart och byter alltså, för det här förvirrar min... Sandy! Sandy är död. Jag måste fan... Åh, det här förvirrar min jävla hjärna. Nej men, ska vi gå ut igen och gå till lobbyn och ta in lite andra? Jävlar, vad hände? Ja, jag måste byta. Hela mitt spel kraschar! Va? För många katter. Nu! Det var för många katter, gå till huvudmenyn. Det var för många katter. Nu ska vi se, tillägg The Simpsons Family bort. Witch jag tar bort Peach. Alla. Jag ska lägga Witch till Peach bort. Då har jag The Smoker, Yoshi, Charger, Donkey Kong. Är det någon jag har missat? Så Peach är borta på ja, mig. Han förstår din frustration, Filip. Vilken? Istället för Among Us, vad heter dina? Nej, Subat. Subat Apocalypse eller någonting. Jag ska bara fixa lite snabbt här, ett ögonblick. Det kan jag göra. Så... Tack för att ni tittar, tumma upp videon. Kom ihåg att prenumerera, hjälper mig jättemycket och ha det bäst. Ciao! Models Infected Witch. Ja, då måste du ta bort den. Hur gör man där då? Man går in på tillägg och så... Avbockar den bara. Avbockar man den bara. Jag vet inte vilket det är. Den som du har för Witch. Och den där har där är Peach. Nej!
Det går ju inte att ta bort någonting heller. Jag skulle rädda dig! Jag skulle rädda dig, Alex! Jag vet inte vilken det är. Du skulle ha sett Nobis, han skulle rädda mig. Han bara rakt ut genom fönstret och flög åt helvete. Nu gör vi så här då, Shrek Tank. Hur lyckas du, Nobis? Jag tryckte på fel. Jag blev för exalterad. Well, det där är en blooper, men den spårar vi, Tommy, fan.